อดูคำที่ของเขาด้วยกันแต่พี่นี่บอกว่าฮะอ๋อพี่บอกว่าใช่พี่บอกว่าว่าเขาเกิดมาดีที่มันเปลี่ยนเสื้อแต่ส่วนส่วนไม่รู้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 ไม่Det är för dåligt. Ja, det är dåligt. De inte pappa en gång? Nej, de har inte hört av sig. Det var att bli hund, att hon begravt sen man fått den. Ja, den avlivade de bara och begravde. Och de tyckte att, för jag var ju inte delägare. De sa så här, du var inte riktiga ägaren i hunden. Men jag hade ju haft honom ett år. Ja. Så jag var ju delägare. Ja, men svarade du det? Jag menar, ja. Ja, men det är vem? Ja, men det kommer kunna ge en förklaring i alla fall. De må kunne gi en forklaring på det her, ja, polisen. Det gjorde de ikke. Nei. Det gav ingen forklaring. Det er dårlig stil. Ja, det er dårlig. Det er så jævla dårlig at de ikke ens kan... Det er vel for at de har gjort fel selv. Ja, det er vel det. De er redde for det. Ja, jeg tror det. Det er vel det. Ja, jeg tror det. De har gjort fel selv, og det er det de er redde for. Og... Ja, men du, vi er enda mer redde når du får se det her klippet, så blir vi enda redde. Fordi, ja. Da blir vi redde. Enda verre. Tror du vi blir redde? Vi kan ikke skremme polisen. Det er godt til å skremme dem, vet du. Så jag vovvla. Kan inte få köpa din vovvla. Nej, inte den då. Men vi kan få skaffa den annan då. Ja. Det kan vara. Det kan vara. Vad ska du kontakta? Det kan se om jag kan fixa något. Vad ska det kosta så var huset? Vad ska du ge för honom? Jag vet inte vad det kostar. Jag vill ha en sån här som är inte från en liten utan en sån vovvla. Som är stor då. Vi ska se om man får tag på någon när jag ska prova. Och fixa det. Ja, ja. Får sen när du reser upp det så fint. Får sen resa upp och stå upp. Stopp du. Tony, stopp och få se på dig. Det vi ska se på. Stopp och få se på dig. Får filma dig. Ja, res upp dig. Va? Stopp upp res. Ska så. Får se vad fin du är och snygg du är. Ja. Riktig, är du bodybuilder? Ja, det är. Spänn muskler på låsan. Lås där. Spänn lårmuskler. Ja, så. Där, fan, du har fin lår. Vad du tränar? Vad tror du tränar någonstans där för? Nej, jag har ju tränat hockey och grejer och jobbar mycket sånt. I skogen också? Ja. Du har inte sprängt? Jag har kunnat spränga kassaskåp, jag vet inte. Har du sprängt kassaskåp du också? Ja. Det var bra sin. Kassaskåp. Okej. Ja. Men okej, det var det där med hunden alltså. Den, ja, den är mysig. Vi ska försöka skaffa en ny hund till dig. Kan du ha en god dag? Och ska du träffa Madonna, sa du? Ja, det vore ju häftigt. Okej, du säger det. Hej då. Tack, ja. Hej.